På grund av människans påverkan är jorden nu inne i det sjätte massutdöendet. När djur och växter försvinner frågar sig forskaren Vivi Vaida vilka arter som har störst chans att överleva. Where are we going today? Okay, we're here. We film when we're working. Vivi Vaida är växtpaleontolog och jobbar alltså med utdöda växter. Och här genom hennes kollegors egna bilder kan vi följa Vivis expedition på Madagaskar. På den stora ön utanför Afrikas ostkust kartlägger hon nu de massutdöenden som tidigare skett på jorden. Under de senaste 500 miljoner åren har den större delen av jordens arter utplånats hela 5 gånger. Orsakerna har varit jordbävningar och vulkanutbrott som förmörkat jorden och klätt den i aska. Det har handlat om en ökad koldioxidhalt med hetta i skenande klimatförändringar till följd. Det senaste massutdöendet skedde för 66 miljoner år sedan och orsakades av en asteroid och ledde till dinosauriernas undergång och till att en mängd växtarter dog ut. Jag vill ta reda på vilka växter som överlevde massutdöendena och varför. Och det här är ju viktigt för att om vi förstår historien så kan vi också förutsäga framtiden. Madagaskar är en unik plats där marken och jorden från det senaste massutdöendet på vissa platser finns synligt helt nära dagens markyta. Men det är krävande att söka i 40 graders hetta. Och kartor är en sak, verkligheten en annan. Nu är vi i ett stenbrott. Tyvärr, vi hoppades vi hittar krita till Asergränsen här, men det är vattenfyllt. Marken från massutdöendets tid är dold under vattnet, men på andra platser kan den uråldriga marken ligga högre upp. Nu när vi har tittat här så ser det ju väldigt suspekt ut. Jag kan knappt tro detta. Wow! Det här är definitivt the boundary clay. Ja, det var en helt fantastisk känsla när vi hittade det här gränslagret för massutdöendet. Här ser man alltså gränslagret. Och här ser jag att det trillat ner lite bit här, men det är det här järnrika. Och det är ju då järn från asteroiden som slog ner 66 miljoner år sedan och utplånade dinosaurierna. När den järnhaltiga asteroiden slog ner förvandlades den till ett moln av damm och ånga som la sig över hela jorden och drastiskt förändrade livet på planeten. Det järnrika marklagret markerar nu gränsen för massutdöendet. Forskarna tar prover som avslöjar växtligheten. De börjar med jordprover där varje centimeter kan innehålla hela 1000 års historia. Men när de når in i tiden för utdöendet blir lagret tjockt då resten av så många djur och växter samlades här. Nu tar de prover där varje centimeter byggts upp på bara ett fåtal år. Och i de proven finns pollen och fröer som visar vilka växter som levde vid varje tidpunkt. Vivis forskning har tagit henne runt världen många gånger och så hem igen till Naturhistoriska riksmuseet i Stockholm. Här finns alla hennes prover som kan berätta om vår planets historia. All jord har inte gått att samla för hand som på Madagaskar. Då har man istället fått borra ut långa prover ur marken, så kallade borrkärnor. Ja, det här är en borrkärna och den är från Skåne. Och här är vi på ungefär 150 meters djup. Och här ser man tydligt massutdöende. Det går från en mörkare organiskt rik sediment till ett ljus sandsten. Alla prover tas med till labbet.
Här bearbetas de för att sedan kunna undersökas i ett mikroskop. Jag älskar att sitta vid mitt mikroskop och räkna pollen och sporer. För att här kan man så tydligt se hur växtligheten har förändrats. Man ser liksom direkt följden av en katastrof. Här ser vi ett blomväxtpollen och detta är alltså lager innan massutdöendet. Men vi vet att de här pollen de försvann vid gränsen så att den här växten dog ut i samband med utdöendet. Men om vi rör oss uppåt i lagerföljden till precis efter utdöendet, då hittar vi dessa sporerna istället. Mängder av de här sporerna, och det här är sporer från ormbunkar. Och det är alltså en ormbunke som tog över efter massutdöendet. Varför dog vissa växter ut medan andra överlevde? Svaret kan finnas inne i växternas celler. Ja, okay. Yeah, there's a lot of spores there, but we need to get much closer. Mm-hmm. Ja, vi tittar på till exempel på tjockleken av cellväggen för att se om det påverkar överlevnaden. So this is here you have a pollen grain, spores. Vi tittar också på UV-skydd. Kan det vara så att växter som överlevde hade ett bättre UV-skydd? So you think we can take a high resolution photograph? Yeah, let's do that. Ja, vi får helt enkelt veta hur växter har anpassat sig till plötsliga miljöförändringar. Och vi får också veta vilka fysiologiska egenskaper som är viktiga för överlevnad. På Madagaskar finns unika växter och djur. Men hur kommer livet att se ut här och i resten av världen är längre in i det nu pågående sjätte massutdöendet? De arter som dör eller blir kvar kommer i slutändan att påverka även vår matförsörjning och människans livsvillkor på jorden. Men om vi redan idag kan förstå vilka växter som är hotade, ger det ändå en möjlighet till rätt åtgärder. Jag hoppas vår forskning kan leda till en bättre framtid. Och nu när vi kommer kunna svara på vilka växter som överlever, vilka egenskaper som är avgörande, och att detta då hjälper oss att handskas med en värdig förändring.